Gunnar Nordins lopp också då till Erik Adelsson med zeolit. Och zeoliten känner du sedan tidigare och visste vad du satt upp bakom. Ja, och det är ju bara några veckor sedan visade väldigt, väldigt bra form. Så att det kändes som en tacksam styrning att få. Vad säger du om zeolit idag? Han var jättefin. Han gjorde en konstig grej, för när vi skulle upp bakom bilen då vinglade han till och skulle... Han ville hem lite, men sen i loppet så uppförde han sig fantastiskt fint och vann med krafter kvar. Vi pratade med Jari innan och då sa han att till nästa år då siktar jag på jubileumspokalen med det här. De får tycka vad de vill om mig. Men... Ja, men då, jag tror inte någon vettig människa tycker det är jätteknasigt. Och som sagt, det visade han ju för två veckor sedan när han, eller jag tror det är två veckor sedan, när han gjorde ett fantastiskt lopp här mot de bästa. Så att, nej, det är bara bra att sikta högt. Vi ska höra vad han säger här nu, för att jag tror att han är väldigt glad nu, Jari. Stort grattis. Tack så mycket. Du behövde inte sticka ut hakan på förhand, för du vet vad du har i din häst. Ja, men vi har ju tränat. Vi har tränat och han har varit bra. Nu var det ju en promenad i parken. Jag vet inte när han har haft så här billigt lopp, tänkte säga. Fast det var fina hästar emot. Är du mindre nervös för att det ser så enkelt ut, eller hur är det? Jag mår så illa när jag inte kör själv. Det här är hemskt. Jag mår så illa. Min sambo vill inte komma hit, för hon sa själv att du bara stör allt och bara springer runt. Men du lämnar ändå över honom då och då? Nej, jag hade kört själv, men eftersom att reglerna är som de är. Jag har inte kört så mycket lopp de sista 5 åren, så att vad jag har kört för 15-20 år sedan, det räknas inte. Så att kategori 1-kusk är jag inte. Så helst hade du velat sitta här bakom själv idag? Absolut, men Erik är en ganska bra ersättare. Han sa det, han vinglade till lite och så, som att han skulle springa hem, men sen var det inga konstigheter. Nej, han är lite så. Han är lite speciell den här hästen. Så att, men bra hästar ska ju vara lite egensinniga, säger han. Jag är jättenöjd. Vad har han mer för egenheter? Ja, han bits och sparkas just när det är tävlingsdag. Och sen vänder han inte. Man måste hålla ner i rätt varv. Det är lite bekymmersamt att träna på rakbanan och så. Det går inte att köra intervaller hur som helst. Man får anpassa sig efter honom lite grann. Vad gör ni nu? Nu tittar vi till närm på honom på fredag och sen blir det julledigt och sen är det 2 månaders tung träning och sen ska vi matcha mot jubileumspokalen först och främst. Men vi börjar väl kanske starta någon gång i april, får vi se. Lycka till och stort grattis till det här. Tack för det. Jari Åkerfeldt alltså, som både har fått upp, äger, tränar zeolit, som ärar Gunnar Nordin.